Tjena allihopa och välkommen hit. Jag spelar Minecraft och det är jag, Robin Gullstrand. Jag är inne på server som heter Element Animation. Ja, jag ska sätta home. Ja. Det är helt såklart jag spelar Minecraft från första början. Ja. Det funkar inte. Ja. Oh. Jag måste springa. Innan skulle äta till mig igen. Home. Där är mitt hem. Jag behöver först bygga. Jag använder X-ray. Så det har jag öppnat. Jag tar nästa. Jag borde sätta hem. Set home. Så. Det börjar bli mörkt. Jag ser inget. Det är bara. Vi ses.
Hej då!